Vi ska skrapa tris med Janne från Hägersten. Varmt välkommen. Tackar. Pirrar i magen? Lite grann. Ja, det är klart. Och du vill bygga nytt kök, har vi förstått. Ja, det är väl en del. Ja, vad kostar ett kök? Jag har inte kollat riktigt. Det kan bli hur dyrt som helst. Fast 100 räcker då? Ja, det borde det göra. Det borde det göra, ja. Ja, då är du safe på den sidan i alla fall. Ja. Om det nu skulle bli minsta tänkbara utfall. Ja. Som är kök i guld som du har. Då kostar det lite mer. Det har jag inte alls. Jag visste. Kör du, Janne. Janne, varsågod och ta en lott. Du älskar London, vet vi. 3 gånger bara i år. Ja, blir det en fjärde dag kanske? Det lär det bli. Ja. Det lär det bli. Vad är det som drar? Är det fotboll eller öl eller trafik? Du har 3 bra alternativ. Inte fotboll. Öl, afternoon tea, utställningar. Mm. Museer. Det finns hur mycket som helst att titta på där. Det var bra saker att räkna upp här. Fin första rad. 1 på 5 miljoner där, Janne. Vad spridda skurar så far. 2 på 1 miljon. Bra. 100 000. Titta, 2 på 5 miljoner nu. Oh. Och nu går det så fort. Vänta, nu ska jag säga. 2 på allt, va? Avgörs på sista. Ah. Det kan bli vad som helst. Och det blir 100 000. 100 000. Ja. Ja. Det är många London-resor. Absolut. Och kanske ett kök också, då. Ja, det blir. Grattis, Janne. Tackar. Ska du äta pumpa idag? Nej. Nej. Okej. Okay. Det är helt okej. Okay. Ska du göra pumpa... gubbe. Jag har ju lärt mig här. Ja, det är bra. Ha en fin helg, Janne. Tack. Och stort grattis till pengarna. Tack.